Jon och Janne är ute på upptäcktsfärd. Och efter 3 dagar i år med elskoterskedåkning, kanske för första gången i historien, och insikter om hållbar turism, så rullar vi sakta men säkert vidare mot Saxnäs. Sakta eftersom vi insåg att batteriet i bilen håller mycket längre då. Ebbas räckvidds ångest lättar något, medan mitt tålamod sätts på prov. I Saxnäs har de länge haft ett välutvecklat vattenkraftssystem som de faktiskt hade kunnat vara helt självförsörjande från. Vi ska ta reda på mer om det. Och vi ska även undersöka hur Saxnäs i stor utsträckning är ganska självförsörjande. Mathållning, sociala relationer, aktiviteter och så vidare. Och så ska vi leta pangåkning. Har du sett fjället där i bakgrunden? Vad fint! Wow! Det känns att vi har kommit upp på fjället. Det känns i vinden. Mm. Vinden, men... Apropå vinden. Ja. Den har vi testat nu. Ska vi testa vattnet den här gången? Vad finns det för energi i vattnet? Vi kan väl kika lite längre upp i den här floden. Om det finns någon kraft att hämta. Låt oss kolla. Ebba, varför blir din norrländska värre och värre ju längre norrut vi kommer? Ja, jag vet inte jag. Men huvaligen, vad fint det låt. Det är alltså så här det känns när vi rullar in i Marsfjällen. Och får se de berg vi knappt trodde fanns i Sverige. Järnbatteriet får kortslutning. Låt oss checka in på fjällodgen först och träffa Vesslan. Bergen får vänta en stund. Nej, om vi säger när vi åker in mellan Gackangais och Ropen. Vägen är in i dalen där? Ja, in i dalen där. Allting på höger sida är förbud, men allting som man har leden, vi åker leden in, så allting västöver är fritt att köra. Ja. Finns det fina skidåk där också? Ja, det är det. Ett par fram sen ska ni få se. De har ju gjort några hopp där och grejer igår. Bara hoppa och grejer på. Lite återhämtning ska man inte skoja bort. Vi är ju trots allt ute på intensivt äventyr. Både fysiskt och psykiskt. Och det är ju en hållbar livsstil vi letar efter. Så Jon yogar, Janne yogar. Vilsna i skogen, strax utanför Saxnäs, irrar vi runt. Letandes efter en sagoplats. Vi kunde knappt tro våra öron när historien om det här stället kom på tal. Den handlar om ett gammalt vattenkraftverk som byggdes på 50-talet. En tid då bygden blomstrade och människor levde mer småskaligt och lokalt. Här sökte de sig inte till de perfekta åken. Här skapade man dem. I skogen här bredvid verket gömmer sig sedan dess en gammal skidbacke som människor på den tiden trampade sig upp för. För inte fanns det någon lift inte. För att hitta den här undangömda paradisbacken behövde vi ringa in en skattkartenavigator. Nils Åslund, lokalbo,
gav oss koordinaterna och gav oss dessutom perspektiv på vatten som kraftkälla. Han uppmärksammade oss på att vattenkraft, trots sin förnybara förmåga, kanske inte är så fullt så grön och magisk som det framgår. Det var ju faktiskt en väldigt intressant sak som den här Nils sa nu precis, att vattenkraftverk, det är kanske inte bara helt grönt om man tänker att det är. Egentligen så är ingen energi 100% grön kanske. Men just eftersom att det påverkar ekosystemen, fiskvattnen så mycket. Om man reglerar vattenflödena. Det, ja. Alltså jag har på riktigt inte tänkt på det, men det känns ju väldigt självklart. Såklart. Allting vi försöker manipulera kommer också i obalans. Ja, exakt. Och men jag tror inte heller på att man ska vara aktivist i en riktning. Nej. Och vara extrem i en riktning. Nej. För att det finns inte en väg som är den rätta lösningen. Utan det blir balansen. Och som vi nu börjar förstå att balansen, att inte för mycket inom ett område. För mycket folk i en stad eller för mycket vatten i ett vattenkraftverk eller en vattendamm. För det är när vi går upp i de här storskaliga mängderna, det är då det blir ohållbart. Precis, och vi svenskar är ju ganska bra på det här med lagom. Så det känns som att vi borde vi borde kunna integrera det mer. Lilla landet lagom. Jajamän. Nej men du, kommer aldrig bli några experter av oss tror jag, men jag gillar det här med att vi har våra experter som vi ringer in. Ja, jag älskar det. Ja. Jag känner mig stöttad. Vi kan skapa vår egen uppfattning av det. Exakt, och så kan vi kommunicera just det att det finns hjälp och stöttning att få i den här utvecklingen. Det finns experter och om vi samarbetar sinsemellan, det är där vi hittar lösningar. Och vi kan ju inte sitta på sofflocket bara för att vi inte är experter. Det hade varit dumt om det hade varit jobbigt om alla var experter. Även fast det är ett mer grönare alternativ till el så blir det fortfarande som du säger, vi manipulerar naturen. Mm. Och det är svårt. Hur ska vi kunna utvinna el och manipulera naturen på ett icke-förstörande sätt? Ja, liksom jobba med naturen istället för att jobba emot den. Det tror jag att vi har gjort alldeles för mycket av i vår lilla mänsklighetshistoria de senaste 70 åren. Otroligt häftigt att arbetarna till dammen har byggt en egen skidbacke för att underhålla sig. Det är jättekul. Och som Nils sa på 50-talet när de byggde backen. Fanns det inga turgrejer? Fick de traska upp? Sidesteppa kanske? Det är första gången på väldigt länge är större utflyttning från Stockholm än vad det är inflyttning. Och är inte det här då praktexemplet för ruralisering? Man har byggt en skidbacke för att också kunna nöja sig på platsen där man vill arbeta. Så att, ja, inte bara arbetstillfällen utan också nöjestillfällen. Ja, men exakt, om man utnyttjar de omgivningarna man har runt omkring sig och jobbar med det istället för att jobba emot det och åka någonstans där det redan finns något, eller där det är ännu fetare, att man gör det bästa av det man har. Mm. Som det här. Det är ju en pow! Kolla den här rämmen! Det är helt orimligt. Här har man alltså gått och kuttat träd så här för att de ska få åka ski. För 70 år sedan. Det är sådana inspiratörer, jag blir så inspirerad. Det jävla förebild. Vart ska vi göra det hemma i år här? Nej, vi får flytta ut till maten. Jag tror det. Vi har skrikit efter de här bergen sedan dagen vi rullade in i byn. Och äntligen är det dags. Västland ska visa oss Marsfjällens hemligheter. Elskotrarna är laddade och vi bränner på så långt de bara orkar. Och den här gången har vi räknat ut exakt hur långt vi tar oss. För planeringen är ju faktiskt A och O när det kommer till elfordon.
Tickar. Jag gråter. Det här är gott på riktigt. Det här är gjort på allt. Nej. Har du? Det här, om något, är ju så hållbart som det kan bli. Så du sa ju igår att visst har ni... Ni går till den lokala renfarmen, tänkte jag säga. Ja. Och väljer renen ni vill ha. Och din son brukar få välja renen som ni ska... Äta. Som ni ska äta. Mm. Och sen så går du hem på. Och så röker du det där själv. Nej, det är så gott. Men Anders, vad skulle du säga? Hur ska vi göra med liksom massbefolkningen? Och hur ska vi leva hållbart? Ja, det finns ju gott om plats här uppe för att leva hållbart. Ah. Det är ju inte direkt trångt här, eller coronatrångt heller om man ska säga. Nej, men sprida ut sig och använda det som fanns, om man säger gammalt tillbaka, det man gjorde. Man nyttjade naturtillgångarna till det som finns. Ah. Liksom att man kunde snarare ripa i de här trakterna och fiska. Försöka äta det som är mer mindre fraktat. Jag menar, vi kliver ut utanför vårt eget hus och man kan plocka blåbär utanför huset och göra blåbärspaj till middag. Men hur hade du velat att det skulle ha sett ut? Hur lockar du hit folk och vad vill du att folk ska göra här? Njuta av naturen, tystnaden, lugnet. Oh. Oavsett vad du gör. Se, man är ju lika värd vilket intresse du än har. Om det är snöskoter, skidåkning, längdskidor, fiske, så är man ju lika värd. Och bara sitta ute på en stol ute i naturen och kika på rehabilitera sig. Mm. Vi har haft rätt bra inflyttning. Ja, är det så? De senaste åren. Lagom takt kan vi säga. Ja, men det är ju så det ska vara. Ja, och sen har vi ju... Egentligen, vi har ju ett eget vattenkraftverk i byn. Och det skulle, det, när det byggdes så var det nog tanken var ju att det skulle försörja byn. Mm. Och så att vi skulle kunna vara helt självförsörjande i Saxnäs på el. Mm. Om man kollar på helheten på lokalborna, vill man att det ska flytta folk hit eller vill man undvika det? Det finns nog två sidor på ett mynt kan man säga. Ja. Det är många som inte vill ha en förändring. Mm. Jag ser ju hellre att vi har en förändring där vi kan fortsätta ha skolan kvar. Vi kan ha lanthandeln eller affären kvar. Mm. Vi ska ha möjlighet att kunna gå och handla det vi behöver. Mm. 6 dagar i veckan. Mm. Ja, det var otroligt. Det här var helt galet. Det var fantastiskt. Kallrätt. Hur gör du själv? Får vi köpa med oss? Efter att få smaka på Västlands egen rökta renjerky och druckit god kaffe, då är det dags att göra lavinriskbedömningen. Vi måste checka snölagren och förbereda oss inför dagen. Vi bedömer att lagren är stabila, så vi börjar med att knatta upp till åket som vi numera kallar grottan. Hey, listen up, I've tried to tell you this 100 times. Not getting better by lying there pretending to cry. You all repeat, you can see, 'cause you have closed your eyes. You say you listen, but you miss it. Väderforskaren här med dagens väder Västerbotten. Vi har en solig morgon bakom oss och ett molnmössa som ligger bakom Marsfjället. Som har hamnat där som huvan på fjälltoppen. Men han sitter som fast där, för jag tror Marsfjället fryser lite. Han frys! Akta min mick! Jag håller på att leverera dagens väder åt de som undrar. Och molntäcket kommer stanna där och vi kommer få sol igen. Och brunberömda och fräsch kommer vi vara när vi går och lägger oss ikväll. Efter bastu, badtunna och jägermeister. Hej! Some are guessing there's just another sign of growing up, you're growing old, your life keep passing by. Up now, if you never fall, you don't change at all. Cry out now, have you given up? I will never stop, yeah. Vi fick verkligen se vilka fantastiska möjligheter som finns när man kan ta sig ut till de här bergen. Helt oändlig åkning egentligen. Mm. Ja, så långt batterierna räcker såklart. Ja, men tänk också när skotrarna faktiskt är så utvecklade att räckvidden inte är ett problem längre. Nej, ja, och jag längtar.
Och inte bara fick vi se de här åken och de här bergen, utan vi fick också följa med det lokala gänget på deras lunchhäng. Och det är vi tacksamma för. Mm. Jag tar han här! Jag tar han! Keep out of reach of children. So, Moa, jag tror jag tar den där. 05. Sen igår. Ja, faktiskt. Jag var lite aktiv här i natt också. Oj. Men ja, det här är ju otroligt spännande. Barocken. Det har jag aldrig sett förut. Typ som en ugn. Är det så man beskriver det? En portabelugn. Nej, det vet jag inte. Det är så jag beskriver det. Portabelkoker. Lite mer. Portabelkoker. Ja. Yes. Och det här är ju då tydligen en grej man gör här uppe. Och det har jag missat. Men hur kan vi ha missat det här? Den här måste vi ju ta hem faktiskt. Köper man bara ner sådana här? Det är ganska långt. Det känns som att vi lever på en annan planet ibland. Oh. Okej, snart kokar det våra också. Är du med då? Nej, det är med. Och så, Och hej. Typ det. Så. Oj, det räcker, säger Anders. Så. Vad händer om man har för mycket vatten? Det kokar bara ur. Ja. Så det blir alltså, ja men såklart, har man mer, då har man vatten i den här silverpannan. Ja. Och sen lägger du ner äggen och så räknar du 10 från att det kokar. Mm. Fast då får du hårdkokt ägg. Nej, men det hinner aldrig bli det. Nej. Saxnäs visar tydligt att vi inte behöver ge upp allt vi älskar. Utan hur vi istället kan fokusera på att skapa det vi älskar i balans med naturen. Och kanske viktigast av allt, se över vad som känns värdefullt. Den familjära känslan som råder över byns befolkning får oss att inte vilja lämna. Och vi önskar att platser som denna kan uppfylla drömmen om att bli helt självförsörjande. Vi förstår helt enkelt att det går att leva av naturen på ett hållbart sätt. Men vad krävs för att skapa den viljan? Vi ska utforska vad som händer med oss när vi lever i naturen. Kan en tältnatt i 25 minusgrader banka in vett i skallen på oss? Vi ska till Sarek. Let's go! Va? Are you beeping? I'm beeping. Nice.